segern. Det har aldrig tidigare hänt i Boråsklubbens historia. Så det kan vara en historisk kväll vi har framför oss. Radetina sitter in för direkt tillslag ifrån Magnus Eriksson. Ta i och med att Joel Asore har kommit in. Han har ju snurrat lite mellan två olika positioner. Det som är viktigt nu att direkt konstatera, det är när vi startar den andra halvleken. Det är... Så att, intressant att det blir samma utveckling här nu. De startar på det här sättet till exempel. När man kommer igenom då, genom Larsson, så är det 1-0. Där kommer målet direkt. Det är 1-0 för Elfsborg. Vi pratar om deras styrka i andra halvlek och det smäller direkt ifrån kaptenen Johan Larsson. Men då där borta, här kommer istället Ockels, han med sig Hult. In i mitten är Kassem. Kassem är lyft, där är Kassem och träffar ribban. Hult till Kassem. Och överdelen av överligan. Och det... Här kommer mer. Djurgården, Asoro släpper den vidare. Och det enorma läget. För 1-1. Kassem är där uppe och nickar. Och så är det så nära att det blir 2-0 för Elfsborg. När Gudjonsson, var han offside där eller? Och den där är bra till Asoro. Joel Asoro inte offside. Och det är en fin parad av Ademarsson. Vilket läge för Joel Asoro. Det där är en femstjärnig passning av Schiller som jag... Och den här löpningen också från Silva Salsoro hinner först. Och titta, där kommer Djurgårdens kvitteringsmål. Ifrån Viktor Edvardsen. Joel Asoro. Så kommer Radetinas också centralt. Och vidare ut till Oliver Berg. Oliver Berg som fortfarande letar efter sitt första spelmål i Allsvenskan för Djurgården. Ja, jättefint. Det blir 1-1. Jag tror Mikael Stare sa det för en match. Det blir kryss där. Det blir kryss. Men det var ganska, det var ganska mycket som hände på vägen dit. Ja, en bra fotbollsmatch tycker jag. Perioder kanske lite för svängig för våran del i andra halvlek. Men möter serieledarna här på bortaplan. Och en väldigt bra första halvlek. I nästan 40 minuter i stort sett. Bara spel på Elfsborgs planhalva. Vi saknar dock en del av den kvaliteten som Elfsborg har när de kommer i närheten av våra straffområden. De skapar inte tillräckligt mycket heta målchanser även om det är liksom nästan och nära och någon fot emellan och någon skott över och så är det lite för lite produktion av det bollinnehavet. Sen får vi väldigt olycklig start på andra halvlek och då är det en period då matchen verkligen är på Elfsborgs villkor. Vi blir inte lika tajta i våran höga press och hamnar mitt emellan. Då är det lite illa en stund. Men får in lite ny energi på plan och samlar ihop oss och sen tycker jag att bilden har chanser. Och det gör Elfsborg också. Perioden så svänger lite åt bägge håll. Men det får man liksom leva med när man ligger under och behöver göra mål. Så stark moral att komma tillbaka och hämta en poäng här nere. Jag instämmer väl i analysen, tycker det är en bra beskrivning av matchen som det var. Jag tycker den är väldigt låst i första gyllene chanserna. Djurgården tycker jag är kompakt och samtidigt vi mycket bättre gyllebyggnad än vad i första halvlek. Jag tycker vi ändå hade tid i vissa lägen men vi valde att spela på mötan istället för djupled vilket gör att Djurgården får ner oss. Andra kom ut bra och givetvis svåra målet och där får man den här perioden som alla lag kan få i vissa matcher att vi har ett momentum där och gäller, när det möts av bra lag att gäller att få någon av de lägena och nu gör vi inte det idag. Och så tycker jag Djurgården kommer in i det, får igång ett djupligt spel och hotar oss, vi har någon block och hakar någon bra räddning och matchen står och gungar lite där och sen gör de 1-1 och sen är den ganska öppen, båda lagen går väl från satt på för segern och det dyker upp lite chanser här och var och det är sådana här dagar när vi har de här marginalerna på sin sida för att vinna sådana här jämnmatcher. Jag tycker det är två bra lag där ute som men en taktiskt intressant match på sitt sätt men det öppnar upp sig och spelarna på något sätt visar med passion och känsla från båda lagen att man vill vinna den här och då blir det också ganska bra läge men det är också bra målvaktsaktioner och man behöver de här marginalerna på sin sida för att vinna sådana här matcher. Så att
Jag är väldigt glad att spelarna kom in i matchen på andra sätt och i andra halvlek. Och också när matchen blir så upp att vi inte vi behåller, att vi inte förlorar. Man kan titta på nästa match igen och vi blickar framåt på nästa. Tack. Tack Jimmy. Kör vi lite frågor och handuppräckning den här gången. Ja. Jimmy, var du medvetet i första halvlek att ligga lägre i pressen? Eller var det sånt som... Nej, jag sa absolut inte medvetet. Djurgården gjorde det bra. Vi visste ju att de är väldigt duktiga på att vända ner motståndaren med vändningar och komma upp på kanter och belasta boxen. Men vi blev lite... Det är Djurgårdens kvalitet och vi blev lite... Liksom, som att säga, det klickade ganska mycket då. När vi hade bollen så blev det inte riktigt den här farten. Vi tog också säkert på Djurgården. Inte bara alltid vi som gjorde det, men också en bra motståndare. Så det blir inte så direkt som vi vill ha det, och sen då också oftast hänger det ihop med försvarsspelet, att det blir pass i båda riktningarna. Men också motståndaren någonstans är duktig på det de gör. Då är det svårt ibland att göra exakt som man vill. Du frågar? Ja. Thomas, vad säger du om Viktor Edvardsens inom? Bra. Han jobbar hårt och försöker hjälpa laget och vinna och ta poäng och skapa målchanser. Och försvara när vi behöver det, så att nöjd, väldigt nöjd med hans inhopp. Westford Zeneli efter 1-1 mot Djurgården här. Det var en jobbig första halvlek där kanske, och det satte lite prägel på den här matchen, eller vad säger du? Ja, exakt så som du säger. Första halvlek, de har mycket boll. Vi jagar mycket, vi får inte igång vårat spel, utan de pressar ner oss och får många inlägg, men inget som är så farligt, utan det, matchen står och väger mellan två lag och ja, inte så många lägen. 1-0 kom ju precis efter att andra halvlek startade, Johan Larsson där. 1-0 som till slut blev 1-1 då, och sedan kom någon form av momentum i slutet där när både du och Kopelav hoppade in. Berätta lite om de sista minuterna som hände. Nej, men vi får bra tryck på dem. Som du säger, vi får ju momentum. Vi trycker ner dem och ja, men låter dem inte spela. De slår upp den från målvakt varje gång. Sen vinner vi första och andra och kan attackera därifrån. Så vi fick momentum i slutet och vi var nära på mål. Jack har ett läge i slutet när han får en snett in. Så nej, det är lite otur, men sån är fotbollen. Men när du och Jack kommer in, det är en jäkla energi och det känns som att man hade självförtroende för att gå för detta, gå för segern. Trots att det är Djurgården då som man... Vad säger du om det? Nej, men exakt. Vi vet ju att vi möter ett bra lag, men vi är på hemmaplan. Det står 1-1. Det väger lite och vi får hoppa in, och då är det bara att försöka avgöra matchen liksom. Ja, det hade varit bra om vi kunde göra det, men sån är fotbollen och nästa gång kanske den sitter för jag. Stor publik återigen på Borås Arena. Hur känns det att spela för den här publiken? Ja, det är magiskt. När man väl hoppar in så märker man inte, men under matchen så ser man kollar runt och ser att det är, ja, man ser inte en gul stol nästan. Och det är väldigt kul. Ja, men magiskt. Och 1-1 blev det. Segersviten sprucken, men ändå ingen förlust i alla fall. Det får man väl någonstans ta med sig, eller? Nej, exakt. Men det är viktigt. Det är en viktig poäng faktiskt. Som sagt, vi förlorar inte. Det är det viktiga. Helst hade vi velat vinna hemma mot Djurgården. Men de gör det bra och vi får nöja oss med den här poängen och ser den som en viktig poäng.